Hasse heter jag. Hasse Lord Skarplöt är vd här på ATG. Och vi klev in i det här partnerskapet 1995 och ryggraden i det är ju Paralympiatravet som går av stapeln varje vår. Där ges ATGs kunder, 1,3 miljoner kunder, möjlighet att bidra till parasporten genom att spela på vår största produkt V75 under ett antal lördagar. Väldigt bra kommunikationsplattform, dels för ATG att komma ut med att man är partner till parasporten, men också för parasporten att bygga parasporten brett till breda målgrupper i Sverige. Så det har väl varit ryggraden. Men sen så har det utvecklats under resans gång. Vi är numera huvudpartner till Parasportgalan sedan 2022. Jättetrevligt, jätteroligt och någonting som vi gör i samband med Paralympiatravet. Och sen så har vi också någonting som heter ATG Drömfond där en förening ges möjlighet att få ett lite större bidrag. Och för ATG så är ju parasporten någonting som verkligen har en värdegrund som lirar med vår egen. Vilket jag tror är en förutsättning för att få en perfect match i ett sponsorskap. Så att win-win, kort och gott. Parasporten för mig är ju en möjliggörare för alla de med funktionsnedsättning. En möjliggörare i att skapa livsglädje, ökad livskvalitet, skapa drömmar, realisera drömmar. Vi har ju jättemånga partnerskap och har haft jättemånga partnerskap. Och jag brukar säga det att i ett partnerskap med en individ eller en förening eller ett förbund Så kan en sponsor vara med och sätta pricken över i-et. Men med parasporten skulle jag säga att vi får vara med och rita hela bokstaven. Känna att man gör skillnad på riktigt känns väldigt bra.